Till slut, efter några minuter, dök Skavlan upp på andra sidan dörren. Rösten var lugn och samlad. Fan vad schysst jag är mot dig. Ja, jätteschysst. Hej Micke, det är jag. Skavlan. Skavlan. Jag kallar mig själv för Skavlan. Kan jag få se dig? Jag ser bara dina ben. Och jag såg verkligen bara två ben där inne. Men till slut sjönk han ner i jämnhöjd. Och där satt vi hukade mitt emot varandra. Här va? Och till slut sjönk han, satt vi hukade med två par ögon som möttes genom ett brevinkast på Södermalm.